Vad är det han har gjort sig skyldig till, den här mannen? Ja, tingsrätten har kommit fram till att han ska dömas för 3 fall av grovt bedrägeri, 2 fall av bedrägeri, försök till utpressning och grovt bokföringsbrott bland annat. Och det här ska han alltså avtjäna 2,5 års fängelse för, enligt tingsrätten. Mm. Hur har bevisningen sett ut i det här fallet? Ja, men vi ska komma ihåg att det är svårt när det gäller bedrägerier av det här slaget. Det här är det vi brukar prata om, romansbedrägerier. Och det är ofta svårt att få dem helt enkelt styrkta i rätten, därför att det finns ofta skam och lite skamsenhet från målsägarens sida att man inte gärna vill gå vidare. Men i det här målet så finns det ett antal målsäganden som har varit väldigt förnuftiga. De har sparat bevisning, chattlistor, de har dokumenterat mycket av sina konversationer med den här personen som alltså också har inlett relationer med flera kvinnorna. Så det har ju funnits en helt annan typ av bevisning i det här fallet, när han då bland annat förmått de här kvinnorna att ta upp stora lån. Utöver då fängelsedomen på 2,5 år så ska den här mannen också betala 2 miljoner i skadestånd, och det är ett ganska anmärkningsvärt belopp med svenska måttmätt. Ja, men absolut. Det här är ju ett mål som också har de här ekonomiska undertonerna. Det är fråga om ekonomiska överföringar, lån som de här kvinnorna har tagit upp i sina namn och sen överlämnat till honom. Så att det här är helt enkelt de ekonomiska kraven som har funnits i det här ärendet. Förutom då naturligtvis att det finns kränkningar i det här fallet som också ska utgå ersättning för. Men visst, det är högt. Det håller jag med om. Domen kom ju för bara en liten stund sen, så du har ju såklart inte hunnit läsa hela, kan jag tänka mig. Men är det någonting som du reagerar på som juridisk expert när du läser det? Ja, men det här är ju ett fall som har blivit väldigt uppmärksammat. Det är ett fall som nu handlar om grova bedrägerier. Och för att kunna komma fram till att det ska vara grovt, då krävs det ju också att man kan visa att det finns en förslagenhet eller liknande från den tilltalade sida. Och det har alltså tingsrätten kommit fram till det här fallet. Att just det här med att inleda relationer på det här sättet, upparbeta förtroenden och sen vilseleda på det här sättet, det är ju unikt för det här fallet, skulle jag säga. Men vi ska också komma ihåg att mannen har erkänt i ett fall, men förnekat i övrigt. Med tanke på det, kan vi vänta en överklagan också, Johanna? Ja, men det ligger nog lite i led med. Har man förnekat genomgående i så stora delar av den här domen, så bygger det nog på att man gärna vill få en prövning i högre instans nu när man blir fälld mot sitt nekande. Men det är ju upp naturligtvis till den tilltalade, numera dömda personen och hans försvar att återkomma i den delen. Mm.